Hur startade bandet Sannex? Nej, Sannex startade långt innan jag var född, eller rättare sagt 5 år innan jag var född. Mm. Men en lång historia kort, så började jag 2007. Så jag köpte senare bandet av en originalmedlem. Så sedan ungefär 10 år tillbaks så är det då jag som driver bandet. Och jag har sjungit i bandet sedan 2009, för att jag började att spela gitarr. Och sen så när sångaren slutade så gick jag över och blev sångare. Mm.